Ja, till att börja med är jag inte alls förvånad. Mikael Odenberg har varit väldigt aktiv i debatten den senaste tiden och varit en av alliansens hårdaste kritiker. Också varit väldigt frän i kritiken mot hur Moderaterna har skötts och vad som har hänt inom Moderaterna. Så att han är uppenbarligen verkligen intresserad av att vara med i den här diskussionen om vad som ska hända med alliansen och Moderaterna framöver. Det finns också en del moderater som tycker att han skulle kunna bli en bra partiledare. Samtidigt så tror jag att han själv inser att hans chanser kanske inte är så stora. Men genom att träda fram nu och förklara att han ändå ställer upp om man skulle bli tillfrågad, så vill han också sätta fart på den här nomineringsprocessen. Mm. Att det blir en öppen process där de som är intresserade träder fram, ger sig till känna och argumenterar för sin sak. Han är den första som träder fram. Varför har inte fler klivit ut? Vi och många andra medier har ju spekulerat i vilka som kan efterträda Anna Kinberg. Moderaterna har en kultur av att inte ha såna här öppna partiledarprocesser. De skiljer sig till exempel från Centerpartiet då, som när Annie Lööf blev partiledare så var det ju en tävling mellan tre kandidater. Moderaterna har istället gått tillväga så att det är valberedningen som sonderar och det här sker i det tysta utan insyn från allmänheten och medierna, och sen så när man har kommit fram till att man har hittat en kandidat som man bedömer har starka stöd så föreslår man bara ett namn. Nu finns det ganska många moderater som gärna skulle vilja se en annan ordning, att det är en mer öppen process där olika kandidater träder fram och argumenterar för sin sak, och Mikael Odenberg bidrar ju då till att sätta fart på det genom att själv öppet visa att han är intresserad. Men tar han skada när han går ut på det här sättet, om ingen annan har gjort det förut, om man bryter mot kulturen så att säga? Man kan väl säga att Mikael Odenberg, han kör sitt eget race. Mm. Det har han visat flera gånger, att han har självdistans, han har gjort en politisk karriär, han har också varit generaldirektör. Han är inte rädd för att säga vad han tycker. Han är lite grann en sån som inte bryr sig riktigt om hur andra ska uppfatta det. Och sen har han ju också, man ser, nu läste du upp en liten del. Men, ja, det är ett långt inlägg. Ja, och det finns ju självironiska formuleringar också i den här, där han skriver: jag ger inte det här beskedet därför att jag saknar överviktiga vita män i 60-årsåldern i svensk politik. Inte heller för att jag är karriärsugen, utan skälet är istället gammalmodigt, obsolet och allmänt ute. Förr stavades det pliktkänsla. Så att han markerar ju att han själv kanske bedömer sina egna chanser som inte så stora. Och vi har varit med honom i tidigare sändningar. Jag vet inte om vi har det klippet. Vi har inte fått fram det än, men vi jobbar på det. Ja, där han då själv har varit ironisk när den här frågan har kommit upp. Om hans eget intresse av att bli partiledare. Vi hoppas vi får en kommentar av honom själv. Han satt på en buss för några minuter sedan vi pratade just med honom. Jag messade till honom nu att vi gillar bussintervjuer. Mm. Och nu har han svarat: jag ska kliva av på nästa hållplats, och ett stort leende. Så att jag tror att vi kommer att få höra honom alldeles strax. Han skriver: jag tror att jag kan erbjuda den tydlighet och det ledarskap som partiet nu behöver. Vad behöver Moderaterna, och har han det? Tydlighet och ledarskap, självklart. Däremot tror jag kanske Mikael Odenbergs möjligheter, de behöver ju också någon som kan ena hela partiet. Det är olika falanger. Det är en strid mellan de som är mer liberala, de som är mer konservativa. Och det har varit olika uppfattningar och hårda strider om decemberöverenskommelsen, hur man såg på den, närmandet eller öppnandet av dörren för samtal med Sverigedemokraterna, som också har varit heta diskussionsfrågor inom partiet. Och där har ju Mikael Odenberg, han har ju tagit väldigt tydlig ställning i flera frågor. Därför kan det möjligen bli svårt för honom att vara den här enande kraften som nu ska få Moderaterna att sluta bråka med varandra. Han var ju också kritisk till toppskiktet när Anna Kinberg Batra meddelade sin avgång i fredags.
Och det har ju diskuterats om partistyrelsen behöver bytas ut, om det bara är ledaren så att säga som bär skulden. Ja, alltså jag tror Mikael Odenberg har några väldigt tydliga anhängare, och då kanske framförallt från de som kallar sig Moderaterna Classic, gammelmoderaterna. Men han har också skaffat sig en hel del fiender genom att vara så rätt fram i sin kritik. Så jag tror personligen att han inte har tillräckligt starkt stöd för att vinna en partiledarstrid om någon av de här mer självklara kandidaterna säger att de är intresserade, Ulf Kristersson eller Elisabeth Svantesson eller båda två. Då tror jag nog att Mikael Odenbergs chanser är ganska små. Men det är ändå intressant att han kliver ut nu och sätter fart på den här processen, och kanske då att det leder till att de andra känner att nu måste vi också tala om att vi är intresserade. Tror du att det kan bli så? Får vi se en Ja, jag tror att det kan bli den effekten, absolut. För att om Odenberg ensam får hålla på och propagera för sin egen sak länge, då kan ju det möjligen göra att det blir svårare för de andra när de väl kommer fram. Mikael Odenberg minns vi ju mycket sen historien kring Stefan Borg, finansministern. Anders Borg, förlåt. Ja, Stefan Borg är en annan. Borg är en annan. Anders Borg. Det är lätt att blanda ihop reportrar och politiker. Det eller Stefan Borg är en annan. Det finns andra exempel på det. Exakt, Anders Borg och det som hände då. Ja. Ja, absolut. Och det var ju en väldigt hård strid. Det var i Almedalen som plötsligt finansminister Anders Borg sa att man skulle spara ett antal miljarder på försvaret. Och Mikael Odenberg gick i taket för att han hade inte blivit informerad om det här utspelet från finansminister Anders Borg i förväg. Jag var själv vittne till, tyvärr hade vi inte någon kamera på plats då, men när de här båda herrarna brakade ihop på Visby hotell och skällde på varandra så att det rök efter det här utspelet. Och det ledde ju då fram till en allvarlig spricka som så småningom resulterade i att Mikael Odenberg avgick som försvarsminister. Sen kan man väl säga att tiden har gett honom rätt, för att Moderaterna har ju lagt om politiken igen tillbaka till en hållning att det behövs mycket mer pengar till försvaret. Så att det Mikael Odenberg slogs för då mot finansminister Anders Borg och Fredrik Reinfeldt, det är ju numera Moderaternas officiella hållning. Och det är också en orsak till att många nu tycker att Mikael Odenberg är förträfflig och skulle bli en bra partiledare. Men som sagt, jag tror inte det är en majoritet inom Moderaterna. Men vi får väl höra när han kommer med själv hur han bedömer sina chanser.